Nej, vi är så taggade idag. Vi är hyperaktiva. Vi har till och med gjort en moodboard och allt. När gjorde du denna moodboarden? Det var ju synligt. Alltså jag överlever inte om jag har haft den på min tavla, eller min dator, i ett halvår eller så. Precis, så den här plåtningen är verkligen... Ja, den har vi sett fram emot så länge. Det blir jättekul. Så nu förbereder vi oss. Fota lite för... Äta lite. Förbilda, äta lite ballerina och så dricker kaffe. Mm, viktigt. För det måste man göra. Mm. När man hänger med oss. Mm. Excited! Oh my god. Fashion-inlägg. Nu kör jag lite fashion-inlägg här då. Det här är ju då ett par fina hängslebyxor från H&M. Mm-hmm. Blusen från H&M. Nej. Nej. Är den från H&M? Från H&M. Jaha, jag har fått den, eller jag har skaffat den på Erikshjälpen, så det är second hand. Okej, det är second hand men ursprungligen H&M alltså. Yes. Och tanken är här då att vi ska pimpa denna med sjukt mycket blommor. Det kommer vara blommor här, det kommer vara blommor ur de här hålen. Möjligtvis också ur kragen faktiskt. Jag tror att det kommer bli skitbra. Det tror jag också. En trickig klänning. Åh, så fin och rasig. Vi ska ju filma idag så det kan vi säga. Modefilm. Ja, precis. Ja. Så det ska vi göra och då passar denna super för att den kommer att fladdra så fint i rörelse. Jag borde veta vad alla blommor heter, men jag vet vad några blommor heter. Så jag test. Ja. Ja. Test. Ja. Testing with Maya. Vad heter den här? Vad sa du? Brydslea. Brydslea. krukväxt. Okej. Okay. Ja. Jag vet vad den heter. Jag vet också det, men jag kan inte uttala det. Säg det. Det är någonting på E. Är det inte så? Ektalyptus. Så, testet var då. Jag är så fokuserad för jag hittar inte riktigt så jag måste säga att det bara är jag.
Vi ska till ett naturreservat som heter, kolla, ser du? Alla. Vill du filma på lite? Här ska vi in. Naturreservat. Grusväg. En grusväg. Välkommen till Skåne. Renoverar i skogen. Första looken är redo. Vi är klara. Så nöjda. Alltså jag kommer börja gråta så mycket. Jag är jättenöjd. Det blir verkligen, jag menar, superbra. Nu är det luck 2. Nu är det luck 2, så det ska vi börja på nu. Mm. Vi ska... Ska visa? Eller det vet de ju. Vi precis, det är den där lilla... Hatten. Hatten. Och så ska vi ha en prickig klänning. Mm. Och så tänker vi att vi ska göra ögonen lite gulaktiga. Mm-hmm. För gult är aldrig fel. Gult är inte fult. Nej, precis. Så nu kör vi! Vad händer, Mi? Vad ska vi göra? Nu ska vi sätta lite blommor. Och bladet är liksom... Hur gör man det då? Vi kommer att fästa med ögonfransflim. Coolt. Kajsa bara, okej. På mitt ansikte, ja. Okej. Sen låter vi det torka i minst i ungefär 30 sekunder ungefär. Så blir det sådär lagom gosigt att sätta på huden. Gud, är det det man ska göra med när man sätter på framför också? Mm, precis. Låt det torka i typ 30 sekunder så blir det liksom lagom. Jag brukar alltid stressa. Jag bara, nej, nu torkar det. Skynda. Och det är då de ramlar, då blir de liksom glidiga och man får lim överallt. Mm. Så att låt dem torka. Tips. Lite grann. Tips från coachen. Varför gör vi detta, Maja? Det skimrar så fint. Jag tänker att om ni gillar den här videon så får ni gärna tumma upp den. Och så får ni inte glömma att prenumerera också. Hejdå! Så, hejdå!